Yes, kör en liten recension av elmotorn då. Jag har haft den nu i snart ett år. Köpte den i höstas tror jag och använt den och väldigt, väldigt mycket. Jag är jävligt nöjd med den faktiskt. Priset är ju, det är oslagbart. Vad kostar den? 7000. Får ju hur mycket elmotor som helst för pengarna. Och den funkar jävligt bra. Jag kör oftast bara när jag spinnfiskar och trollar aldrig med den nästan. Eller jag har gjort det någon gång, men det är mestadels när man bara står och spinnfiskar. Det går ju att köra med autopiloten, men ja, jag har inte gjort det när jag trollar. Så att säga, den batteritiden på den är helt okej. Jag kör dubbla 75 amperes batterier, och det håller utan problem i 3-4 sessions, eller vad man säger, 3-4 pass. Så det hade jag kört om jag, det är väl att rekommendera, slipper man hålla på att ladda efter varje gång. Och batteritiden i den här dosan, ja, man kan nog köra 4-5 pass utan att behöva ladda den. Jag har bara fått batteritorsk en gång, och då hade jag inte laddat på 4 pass kanske. Så det är helt okej tid på dem. Och det som det man kan säga är lite drygt, det är att man lär ha den här appen. Varje gång man ska ankra så trycker man ju på den där, så ser vi. Han har lite svårt direkt när man ankrar, det tar lite tid innan han hittar platsen, men det funkar bra annars. Sen ja, du ser ju, man ser hur propellern är snabbt ens kör, batteriet och allt sånt där. Så det är väl lite drygt, det går ju en sån här smart klocka. Men har man inte sån så är det ju, lär man ju ha appen, och det är lite drygt när man ska upp med telefon varje gång och man hittar ett bra ställe, och sen när man står och kastar samtidigt när man är upp med telefon. Så det är väl lite drygt. Och den håller ankringen jävligt bra. Nu blåser det nog en, vad kan det vara, 3-4 meter, och lite vindbyar på kanske 7-8. Och ja, ser ju, står ju i princip helt stilla. Går inte att begära så mycket mer av en motor för de här pengarna. Det enda är väl att det hade varit skönt att slippa använda telefon. Det är väl det som saknas. Det kommer ju ny, men det är samma pris som på de lite dyra motorerna. Men det är absolut värt att köpa en. Mycket motor för pengarna. Och håller batteritiden väldigt bra. Kan ju, jag vet, säkert 20 timmar om du bara kör som jag gör, lite fram och tillbaks. Och ankrar och sådär. Då har de riktigt bra. Och ja, ser ju. Står i princip helt stilla. Så här. Jag ska säga att jag är riktigt nöjd med den. Skulle väl kunna ge, jag ger den 3,5 av 5. Det är att det som drar ner den, det är ju att man har telefon hela tiden. Så måste jag ha en powerbank med sig. Annars suger batteriet slut i telefon. Sen är det väl att det kan vara lite drygt när man trycker på ankringsknappen, att den, ja, att den åker lite fram och tillbaks innan den hittar rätt. Trycker man på ankring, då åker den först fram och sen åker den tillbaks några meter och sen fram igen. Men det, ja, det får man ju ta. Så nej, men jag är nöjd i alla fall. Nu fick jag en liten abborre. Ja.
Så, nej, jag hade köpt. Helt klart värt pengarna. Och den är ju, ja. Nej, jag ser, det är bara ankringen att man lär ha telefon. Det är väl det som drar ner den. Annars är det ingenting att klara på.